Jag heter Helene Nord och jag skulle så gärna vilja berätta om någonting som jag brinner för, nämligen mental träning. Det var måndag morgon och jag sprang till bussen. Jag hade en obehaglig känsla för att jag hade precis bråkat med min man. Ska jag vara gift med honom i resten av mitt liv? Jag kommer till jobbet, högar med papper som ska gås igenom. Tråkigt jobb. Tänk om jag bara ska säga upp mig. Men vad ska jag då göra? Har du någon gång känt att du skulle vilja göra något helt nytt? En god vän till mig, Marie Hägg, vars pappa är Gunder Hägg. Han lever inte längre, men han var på sin tid vår största löpare. Han satte 16 världsrekord. Och han hade en önskan, en dröm, om att springa den engelska milen som är 1,6 kilometer under 4 minuter. Alla talar om för honom att Gunder, det här är omöjligt. Det var hans läkare, coacher och tränare. De var rörande överens att det här går fysiskt inte att klara av hur mycket du än tränar. Men han klarade nästan. Han fattades en sekund. Då dyker det upp en annan man som sätter drömmilen, som man kallar det här för, under 4 minuter. Roger Bannister. Och man kallar det här för Bannister-effekten. Och det verkar som att allting skapas 2 gånger. En gång mentalt och en gång i verkligheten. Och det verkar också som att vi behöver en förebild för att klara av någonting lite lättare. Så om det finns någonting som du så gärna skulle vilja göra, så fundera på. Finns det bara en person i världen som har lyckats att göra det som du vill med ungefär samma förutsättningar som du har? Varför skulle inte du klara av det då? Oliver, han kom hem till mig och sa: mamma, kan du inte hjälpa mig att göra en 360 på skateboard? Och jag sa: nej Oliver, du får lära dig att prata om rätt saker med rätt person. Jag har aldrig stått på en skateboard. Nej, men det är inte så jag menar, mamma. Kan du inte bara hjälpa mig så jag kan få det här trixet att våga göra det här? Så jag frågar honom: finns det någon som har gjort det här förut? Jaja, det finns ju en del killar nere på Stapelbetsparken som gör det här. Och dessutom så innan jag somnar varje dag så brukar jag titta på en videofilm och se det här. Han skulle precis somna så jag sa till honom att blunda Oliver. Och han blundade. Och jag sa åt honom att se dig själv så som du ser dig själv på en stor tv-skärm. Hoppa in i bilden och se att det är du som gör den här 360-in. Och känn känslan av att lyckas. Jag såg att han blev lite rosig på kinderna och jag vet inte hur många gånger han tränar på det här. Men nästa dag när vi sitter och ska äta middag så kommer han med sin skateboard, överlycklig. Mamma, jag klarade! Och vi alla kramar om honom för vi visste ju hur gärna han ville lyckas med det här. Och du kan använda dig av mental träning i din vardag. Mental träning är ungefär som när du drömmer. Din inre kritiker slocknar och allting blir möjligt. Du upplever det som om det är sant. Och du tränar din kropp gång på gång plus din hjärna att uppleva att du gör det du så gärna vill göra. Nu är det upp till dig att träna, så lycka till!